Men lillebror har skällt på mig för han har sagt att jag inte använder en, vad fan heter det, transition color, tror jag, transition shade, fan jag vet inte, alltså jag kan inte sånt där. Men man ska ha någonting här som jag förstod skulle vara snäppet mörkare än ens hudfärg liksom. Jag vet inte, skitsamma. Hej guys och välkomna till en ny video. Idag ska jag göra någonting som är jättefrämmande för mig. Jag ska göra en hel video som handlar bara om den här ögonskuggningen. Jag har inte hållit på med ögonskugga länge alls, så att jag måste upprepa mig igen. Innan jag får lära er för att se ett proffs, alltså dör ni där borta, det är bara att lämna. Jag har ingen aning vad jag håller på med egentligen, utan jag smackar på det jag känner att jag vill ha. Och så blir det vad det blir, jag vet liksom inte. Crease, inner corner, alltså det är såhär, jag har kollat så mycket tutorials och jag fattar ingenting. Alltså jag fattar inte vad de pratar om. Och det är här och det är där och det är 17 olika borstar. Alltså förlåt, jag använder en och samma borste till allting. I don't care. Och ja, jag känner att det funkar för mig, så att vi kör igång direkt. Nej, vänta, vänta! Den här videon är i samarbete med smink.net. Och jag kommer använda mig av min Morphe-palett från dem. Och jag länkar den här nere ifall det är någon som är intresserad. Och det är bara massa läckra matta färger. Alltså jag älskar den här paletten så jävla mycket. Men vi kör igång. Min lillebror har skällt på mig för han har sagt att jag inte använder en, vad fan heter det, transition color, tror jag, transition shade, fan jag vet inte, alltså jag kan inte sånt där. Men man ska ha någonting här som jag förstod skulle vara snäppet mörkare än ens hudfärg liksom. Jag vet inte, skitsamma. Men jag känner att vi tar väl, okej, vilken är det då? Om den ska vara mörkare, typ den kanske. Eller? Jo, den tar vi. Jag duttar bara i den och sen smetar jag på den här. Alltså guys, ni kommer, alltså ni får inte sluta kolla på den här videon, för att jag lovar att ni kommer verkligen få ett gott skratt. Speciellt ni som vet hur man gör och hur man, alltså ni kommer tro att jag är sjuk i huvudet säkert. Men vad är det? Man ska bjuda på sig själv, alltså vadå? Jag är ingen makeup artist, så att fan jag är på mitt sätt. Where are you now? Under the sea. Jag är expert på att göra den här, ni vet. Så här, kolla på mig och så typ täcker man sig själv. Man bara, okej, vad vi ska se. Ah, ja, där får räcka. Nu känner jag att min transition color är den. Nu ska jag in med någonting lite mörkare här ute i hörnen och sen sakta in i det som jag tror är den här crazy grejen, jag vet inte. Och jag känner att vi kör den här lila och sen så får du liksom fira över till där, de här rosa färgerna. Where are you now? Alltså, jag har ingen aning vad fan jag håller på. Åh, ser ni mina ådror? När jag spänner lite, ah där. Gud, där. Så ser det ut just nu och som sagt, no idea what I'm fucking doing. Men vi kör på med den här lite ljusrosa mitt på ögonlocken. Och den här tänkte att vi kör nu. Och den som fin rosa tycker jag. Nu kommer jag gå in med den här riktigt ljusrosa färgen och den tänker jag att jag ska köra längst in här. Så guys, nu har jag fått på den här mörklila som fider över till en lite mörkare rosa som går över till en mycket ljusare rosa. Och jag tänkte jag vill ha lite mer liksom djup i ögonen. Så jag tänkte att jag ska ta en lite mörkare brun färg och bara alltså jättelätt bara liksom dutta in den längst ute i hörnen. Och det blir den här, den ser väldigt ljus ut alltså när jag kollar i viewfinden, men den är verkligen mörkbrun med inslag av lila i, så att det blir nog snyggt till det här, va? För att allt jag kladdat på, speciellt här ute i hörnen nu, ska flyta upp fint, så kommer jag gå in med den här igen utan produkt på och bara turbo som en jävla orkan. När jag känner mig färdig med ögonlocket så är det dags att gå in här under. Jag gillar att ta en lite mörkare färg och köra en liten bit här ute vid hörnen och sen en lite ljusare färg som fidar över här. Och jag tycker vi tar den här färgen igen och börjar med den. Och jag tänker att det här mörka som jag lagt på undre fransraden nu ska få fida över till den här som jag har använt på ögonlocket också.
Jag har en annan produkt som också kommer från smink.net och det är den här highlight-paletten som kommer från Sleek Makeup. Så jag tänkte att jag ska ta den här lila färgen och lägga här längst in och så bara pop some eyes. Och det absolut sista jag gör blir att ta den här jätteljusa färgen och verkligen bara alltså, dutta precis, alltså bara en liten ärta. Så, nu har jag bytt location och det är för att jag ska filma en video till er, så jag tänkte att vi kan lika gärna avsluta videon med ordentligt ljus, bra belysning, studiolamporna går tyvärr inte att liksom ställa in i badrumsskåpet där kameran stod för att det blir lite trångt. Men ja, det här var min cirkus, eller som min lillebror kallar mina skuggningar, a hot mess. Och ja, tack för att ni kollade och kom jättegärna med något tips om ni vill. Jag älskar som sagt att lära mig från er, så att tips mottages jättevarmt. Och ha det strålande tills vi ses igen. Puss puss!